Hej och välkommen till Arnstrands husbilsresor. Här kommer en ny film ifrån oss. Vi kör just nu över Öresundsbron för att ta oss mellan Malmö och Köpenhamn. Vi ska sedan vidare mot Rödby och sen Puttgarden ner i Tyskland. Så häng med på vår resa. Välkomna! 너의 중요하다는 words It's for you It's all for you 가만히 있으면 안 되는 걸까 왜 그런 거야 Då är vi framme i Saxköping. Väldigt udda ton här. Om 200 meter sväng höger och sväng genast till vänster. Annars så ser allt väldigt danskt ut. Som vi kan förvänta oss. Det är väldigt fint idag. Jättefin liten gatan. Nu ska vi höger här framme efter järnvägen. Mm. Sväng upp. Okej, ska vi ha fram... Det här är alltså... Där står det lite husbilsar. Ja. Autocamper. Vi går till här då. Jag hoppas att vi får plats. Men det finns ju platser i alla fall. Även om det står autocamper på min. Så vi kollar längst in då. Ta in de här då. Ja, kan vi. Jag vet inte. Ja. Det, nej, vi tar den här inne för då kan vi då stå med dörren. Står ju med dörren åt det hållet. Det blir väl jättefint. Hoppas det står autocamper. Det betyder verkligen motorhome. så Där är det överkryssat utan det får ju bli det därifrån. Jag vet inte var de börjar med. Man ställer man sig vid skylten precis eller? Vi kan se, jag kan gå ut och kolla vad det står på skylten där. Ja. Men det känns väldigt skönt ändå att vi är här. Här kan vi i alla fall parkera och titta på räddnings... Skulle du kunna gå ut och kolla på skylten då? Ja, det ska jag. Nu! Kolla det skylten nu! Nu! Ja, verkligen fint. Här sitter man bland alla lavendel nu.
Saxtjuving. Köpte bröd. Kolla fina möbler. Köpte ju bröd, men det vore väldigt jämnt riktigt. Ja. Hej, hej. Backcoats. Den är gjord av... Har du något bröd kvar? Bröd? Inget? Ja, vi closar med... Ja. Ja, okej. Ja. Nej. Va? Nej, jeg skulle ikke 100, så var ikke ret, der gjorde det ikke. Hej. Bara kolla den här Centrumgatan innan vi går tillbaka. Ja, det var superfint i Saxköping. Vi fick oss en liten promenad och det var fina små kaféer. Det var dock inte särskilt mycket öppet. Stänger tidigt och man såg nästan inga turister överhuvudtaget. Så vi känns lite ensamma där. Men jag tänker att säsongen har inte riktigt kommit igång. Det är ändå ganska tidigt i juli. Men vi åker nu vidare mot Tyskland. Vi har hamnat på en ställplats som heter Våmo. Våmo. Det är någonstans Vi är ett nöjesfält. på väg ner mot Lübeck. Ganska nära havet. Vi har 300 meter att gå till havet härifrån här för mig. Ja. Nu ska vi gå ner och... Det var lite olika regler för olika platser här. Här nere har vi för lite kortare husbilar och där vi står var lite för längre. Här har vi sån här bad. Strandkorg. Riktigt sån här strandgräs. Man hör ju lite brus och löte från det här nöjesfältet. Okej, här stod det ju då. Lite priser. Som du ser där får du läsa det som kan tyska. Kaninerna. Vad söta. Jättevis ut.
badväder än. Man kan hyra de här badhytterna för, vad var det? Ja, det vet jag inte, men det kostar 1,50 euro att vara på stranden en dag. Jag förstår varför tyskarna åker till. Det kostar nog extra om man ska ha en sån. Om man ska ha en badhytt. Ja. Det ser ut som ett slott nästan. Just det. Men då måste vi nästan gå bort här en bit. Solen också. Väldigt fint. Det är alltså norra Tyskland, ser det så här fint ut. Det trodde man inte. Eller hur? Jag trodde man inte att det var så här fint i norra Tyskland. Så fint på de här stränderna. Vi hade inte räknat med att det skulle vara så här vackert. Vi har sett på bild och jag har längtat efter att få se det i verkligheten. Jag tycker jag skärmas verkligen ut av de här strandkorgarna som man kan hyra. Nu var det inte någon sån dag som gjorde att vi kände att vi kan hyra en korg och bada och så. För det var inte tillräckligt varmt, men det gjorde ingenting. Det var i alla fall en jättevacker promenad. Okej, här är vi då. Om vi tänker oss att kartan fortsätter en bra bit upp här så har vi ju Puttgarten här borta. Så vi har ju åkt en timme ungefär för att komma ner från Puttgarten, eller från färjeläget. Det tog en timme. Mm. Sen har vi gått. Här är den här anläggningen. Här borta bor vi på ställplats. Här, där är vår ställplats. Så har vi gått så här. Här är vi nu. Vi har gått så och så ner till stranden här, tror jag. Ser. Det är strand hela vägen här.
Ja, nu har vi fyllt på vatten. Jag kan meddela det att det kostar extra. Alltså. Man betalar ungefär 30 euro per natt. Då får man ett sånt här kort som man fyller på. För vattnet kostar ju också då extra. Det ingår ju naturligtvis inte då. Man tömmer gråvatten på samma ställe som man tömmer toan. Så man går ju omkring i det här klägget som man har tömt toan med. Om folk inte spolar av det så är det vi har under våra skor nu. Nice. Vi kan säga att vi har det ganska bra i Sverige. Vi står på en ställplats. Det hade visserligen inga vatten och fyllning eller tömning och fyllning eller någonting. Det kostar 100 spänn per natt. Men när man betalar för en ställplats i Sverige då ingår ju vatten. Det gör det inte här. Och det kostade en del. Tror jag kan inte säga hur mycket det kostade, men det var rätt dyrt för att bara fylla på vatten. Så man får ha det med i beräkningen helt enkelt. Så ska vi åka vidare mot Timmensdorfer strand. Det är en fins... Alltså det där med att dra upp handbromsen det glömmer du varje gång. Jag glömde lägga i växel också. Nu åker vi. Det är någonting som jag tycker är så irriterande med att du glömmer att dra upp handbromsen. Du står där och kämpar och speciellt när du har bråttom och så gasar du till och så kommer du ingenstans. Jag tänkte han borde lära sig någon gång, men du gör ju inte det. Okej, Timmensdorfer. Heter det så nu då? Dorfer strand. Timmensdorfer strand. Mina glasögon. Är din sån här, din nya? Kan du ta på din? Min nya tröja. Jag ska använda min nya tröja. För att jag hade någon sån här. Okej. Ja, men vi rullar nu i alla fall. Så... Det regnar lite då, men... Okej. Det var en väldigt fin ställplats i alla fall. Om ni åker till Sikersdorf så är det en väldigt fin ställplats här som heter Vomo. Och man kan gå till stranden bara på någon minut härifrån. Några minuter skulle jag kanske säga. Och om ni går ut här på den här vägen och följer den här vägen en liten bit så går man mot stranden. Men om man istället för att gå ner mot Zoomstrand, heter det så? Zoomstrand. Kan få mina glasögon. Ja, snart. Så går man istället rakt och då hamnar man parallellt med stranden i ett område som är så vackert. Då har vi åkt av den större vägen ettan och ligger nu på en mindre landsväg som heter nummer 76. Och den ska snart gå parallellt med Östersjökanten här nu. Så vi får se lite grann det. This is as good a day as any to start the rebuilding of life. The roads that lay open are many when the old one's gone under the knife. And I can feel the sun on my skin, beginning to thaw from within. Today and not tomorrow, there's no time to borrow. Today is a good day to live. Nu står vi på Timmelsdorfer strand. Timmensdorfer. Det regnar. Ja, det slutar precis. Oh, Solen kommer. wow. Det ska väl nämligen spricka upp i eftermiddag. Härligt. Måste bara gå ner försiktigt i vattnet.
Packat med såna här små strandbås som man hyr. Och som jag sa, man får ju betala då när man ska vara på stranden också. Utan en sån här bås. Och det är fint. Vi ska ju till Rügen också och det är tydligen ännu finare. Men jag tycker det är fint. Så här är det liksom längs hela norra kusten i Tyskland. Vem trodde det? Eller det visste vi, men vi har aldrig varit här. Med lite värme och sol så hade det varit perfekt. Där borta var vi nyhetsfältet. Där Just det. Där åkte vi ifrån i morse. Ja. Med korgarna, ja precis. Oj. Ska vi gå bara dit, svänga runt och så tillbaka? Många av de här hotellen som vi såg parallellt med Östersjökusten i norra Tyskland är faktiskt hotell eller pensionat. Med andra ord helt fullt möjligt att hyra ett rum om man inte kör husbil. Ja, då ska vi gå ut på piren. Här ser vi en liten trevlig skylt. Man beträder på egen risk. Det är ett stort hotell bakom här. Jag tror den här piren hör till hotellet liksom. Nu har solen kommit och vi vandrar ut på piren. Då går vi ut på piren då.
Also kommt tatsächlich nicht so häufig, aber es kommt vor, ja. Ein paar Mal so. So, als wenn das jetzt zurückgekühlt wird. Ja, genau. So ungefähr. Kapo? Okay. Patrik funderar på om det är mega vad heter de? Megaparkstider, var det inte det? Så, nu är den här filmen verkligen snart slut. Den har varit lite extra lång. Men vi vill ändå visa de här delarna av Timmelsdörfer som var så vackert. Solen sticker fram och allt är bara ännu vackrare på grund av det. Nu ser vi fram emot att åka emot Wismar. Så följ med oss på nästa resa. Ha det bra så länge. Hej då!